För nu kan jag hälsa alla välkomna, för att nu har faktiskt inspelningen kört igång också. Så att nu vill jag officiellt hälsa er alla välkomna till de här två programmen, webbprogrammerare och utveckling och drift av mjukvarusystem. Ni får direkt ursäkta mig, ni som läser UDM. Jag kommer att råka säga utvecklare av digitala tjänster ibland. Det är för att vi hade tidigare ett program som hette utvecklare av digitala tjänster. Eller ja, det finns fortfarande kvar. Stoffe som var här till exempel, han går det programmet, men det fasas ut nu allt eftersom. Jag är programansvarig för det programmet, så därför ligger det lite svårt i tungan att säga utveckling och drift av mjukvarusystem. Men jag tränar på det, ska ni veta. Ni sitter ju här samlade nu, och det är för att de här två programmen nu, webbprogrammerare och utveckling och drift av mjukvarusystem, kan man säga är en form av systerprogram till varandra. De programmen går lite hand i hand från och med idag och genom hela utbildningen, men har lite olika inriktningar och fokus. Just de här inriktningarna och vad man, de specifika delarna som är i varje program, det är någonting vi kommer att prata mer om enskilt då efter lunch. Då delar vi upp det så att UDM går med Jakob och webbprogrammerarna, ni stannar kvar här, men då pratar vi mer om innehållet. Innan lunch och det här första delen nu, så tänkte jag mer prata rent allmänt om studierna, liksom sånt som ni alla behöver veta. Ni läser ju alla på datavetenskap, det betyder att ni kommer ha i princip samma lärare, ni har samma rutiner. Ja, ni kommer att ha ganska många kurser gemensamt också, eftersom utbildningarna går lite hand i hand. Så att därför har vi valt att samla er här nu då. Vill ni sprida budskap och annat på sociala medier och så vidare, så brukar vi köra med dem där. Hashtagarna VP eller nu för webbprogrammerare och UDM eller nu för UDM. Så ta gärna och fota, instagramma, fixa och trixa och använd de där hashtaggarna om ni önskar, eller twittra om det. Båda de här programmen har sin grund i två webbplatser, kan man säga. För webbprogrammerarna är det webbprogrammerare.se. Vi konstaterar att utveckling och drift av mjukvarusystem var inte helt lätt att skriva in. Så att därför kör vi udm-devops.se för den utbildningen. Och Jakob kommer nog prata mer om vad DevOps egentligen hör hemma. Efter lunch kanske. Egentligen allting, om ni behöver, vad var det han sa, vad ska vi göra, vilken kurs ska vi läsa, ditt och datan, gå in på respektive ingång här, så hittar ni all information via de portalerna. Jag kommer att visa dem här lite senare också. Har ni frågor på campus nu på det här passet, bara kasta ut dem. Så antingen så säger jag, vi kommer vi till, eller så besvarar jag dem direkt. Samma sak på distans, jag håller lite koll i chatten där. Ja, det här har vi varit inne på lite redan. Men tänk som sagt på att det här spelas in. Vi hoppas på att kunna höja kvaliteten. Jag tror ju dock för er som sitter på distans nu att det fungerar hjälpligt. Man har ju möjligheten att förstora saker och styra det här lite som man vill. Ljudet brukar vara helt okej. Jag har en liten mix som sitter på min kavaj här som tar upp ljudet. Tyvärr så gör det här att när ni pratar, om jag får en fråga, så kommer inte det att höras i den här micken. Och därför har jag alltid för vana att upprepa alla frågor som kommer. Så att om ni undrar varför jag hela tiden säger samma sak som ni säger, så det fyller två syften. Dels för att distansstudenter ska höra, men också för att ibland så behöver jag formulera kanske om frågan så att vi förstår varandra rätt, så att jag har förstått frågan på rätt sätt. Så att det fyller dubbla syften. Vad ni som läser de här utbildningarna kan vara rätt så garanterade, det är ju att det på något sätt kommer att föreläsningar och så vidare kommer på något sätt att tillhandahållas till er. Läser ni VP så kan jag garantera att allting som sker på campus livestreamas. Jag vet inte om vi kan garantera det på UDM i alla fall, men vi kan i alla fall garantera att det finns inspelningar på föreläsningar och sådär, så att det kommer att finnas. Ja. Presentationer, PDF:er, allt sånt utbildningsmaterial, det finns på kursernas webbplatser tillsammans med inspelningarna. Så att ofta finns det två versioner av inspelningarna och sen finns det allt material man kan tänka sig använda. Jag kommer att prata om något som heter GitHub också så småningom, och mer av vårt kursmaterial lägger vi på GitHub, vilket innebär i praktiken att man som student också kan gå in och påverka det här materialet, förändra materialet under resans gång. Men det är sånt vi kommer till. Johan Leitet heter jag som sagt. Om ni tycker att jag har konstig dialekt så betyder det att jag inte riktigt är härifrån. Jag pratar inte kalmaritiska på riktigt. Jakob har lite mer kalmaritiska. Jag tror inte jag har det riktigt. Jag kommer från Laholm. Jag tror att det finns några Laholmare. Finns det några Laholmare där? Har vi en? Titta. Se, trevligt.
Och jag vet att det finns någon på distans också. Jag har tjuvkikat i listorna nämligen. Så att några holmare finns det. Så att det är ungefär samma breddgrad men andra sidan landet. Så jag har pluggat där, ingenjör i botten inom mekatronik och även läst programvaruteknik. Men ingenjör i grund och botten. Och det ska ni veta på högskola och universitet så är det ju inte vi som lärare, vi är ju inte pedagogiskt skolade. Utan vi är ju yrkesmässigt skolade så att säga. Så att vi är ingenjörer och kandidater inom olika tekniska områden. På grundskola och sådär så är det den pedagogiska meriteringen som är det man har i första hand. Men så fungerar det inte på högskola och universitet. Däremot så har vi en pedagogisk grundutbildning som vi har fått när man har blivit anställd. Men den är ganska så liten i omfattning om man jämför med andra läraryrken. Jag är programansvarig för webbprogrammerarprogrammet. Ni som läser webbprogrammerare, har ni frågor, kom till mig. Så ska jag försöka besvara dem så gott jag kan. Det kan vara allt ifrån, jag har ingenstans att sova i natt till. Och jag känner sån ångest för det här eller ja, vad det kan tänkas vara så kommer ni att prata med mig. Och så antingen kan jag ta hand om det direkt eller så skickar jag till den personen som kan hjälpa er. Hänvisa er rätt. Ni hittar min e-postadress där och så vidare och så vidare. Vill ni ha snabba svar på snabba frågor så är Twitter alldeles utmärkt. Jag twittrar inte så jättemycket själv men jag svarar snabbt. Så kan jag väl säga. Ni hittar en webbsida där jag har lite länkar och sådär. Och ni hittar mitt telefonnummer om det skulle vara. Det där brukar inte vara så svårt att googla upp. Jakob. Ja. Lindehoff. Kalmarit. Heter det va? Ja, du är äkta kalmarit kanske. Äkta kalmarit. Jag får upprepa allt Jakob säger för han hörs inte mycket. Programansvarig för utveckling och drift av mjukvarusystem. Så att jag har glömt att uppdatera för det ska ju givetvis inte stå webbprogrammerare, det ska stå utveckling och drift av mjukvarusystem där. Så att det är ju Jakob ni pratar med och mailadressen också fel. Linde Ifa, men nu har jag varit för slav, nu får vi nästan. Nu får det bli rätt. Ja, så kan det inte se ut. Linde Hiffa. Ah, jag orkar inte. Det är så långt att skriva utveckling och drift av mjukvarusystem. Så det får vara. Men jag fick rätt på e-postadressen i alla fall. Det kanske är det viktiga. Så. Och Jakob, du är rätt snabb på Twitter med va? Ja, om det är frågan. Ja. Nej, precis. Vi är nog likadana. Vi läser mycket men skriver inte så mycket. Vi kommer också introducera eller presentera ett verktyg som ett Slack för er. Och där svarar vi jättesnabbt. Så att använda det hela tiden. Nästan. Men mail går också bra om ni vill. Ja. Vad är vår roll då? Ja, alltså, vår roll är ganska, alltså vår uppdragsbeskrivning är ganska kortfattad. Vi har inte så jättemycket vi ska göra. I praktiken gör vi mycket mer kanske. Men huvudsaken är att vi ska leda de här utbildningsprogrammen. Det är alltså vi som tar fram vilka kurser och funderar på och skissar upp hur ska utbildningen se ut framöver och så vidare. Från och med i år så är det ganska mycket nytt. Vi har det här nya programmet UDM och vi har ett webbprogrammerarprogram som faktiskt är i princip från grunden omgjort till i år. Så att det är ett sånt arbete som jag och Jakob har lett då tillsammans med lärarkollegor och sådär. Vi upprättar något som heter läsårsplan, alltså det är vilka kurser ni ska läsa helt enkelt. Vi kan kvalitetssäkra genom kurs- och programutvärderingar så att sådana kommer ni att få tillfälle att fylla i och tycka till. Förhoppningsvis så ska inte allting behöva gå igenom tråkiga pappersenkäter hela tiden eller elektroniska enkäter utan jag hoppas ju att vi kan ha en sån öppen dialog och vi kommer att sitta ni på campus, vi kommer att sitta mycket i salen och snacka med varandra, då är det bara att ta upp om det är några problem och så löser vi det direkt. Samma sak på distans, vi kommer nog ha rätt mycket Skype-sessioner tillsammans och då tar vi saker redan där. Vi ska leda programråd, något som jag har varit dålig på. Jakob, du har varit bättre på det. Programråd är alltså när man träffar studenter och lärare tillsammans och sitter och visionerar lite. Jag ska försöka få igång det lite bättre nu till i år. Jag har varit lite slarvig på att ta tag i sådana där. Eftersom i mångt och mycket tycker jag att de här snacken i klassrummen på något sätt ändå ger mer. Kanske än ett officiellt möte. Idag, ni får ursäkta font och lite saker har fallit bort. Vi har tänkt att vi skulle streama från en Mac här och då lite annorlunda så att nu blir det lite knasigt. Men det får se ut som det gör. Informationen går fram i alla fall. Vi ska prata om det här med registrering och hur ni kommer igång med studierna. Vi ska prata om lokalerna här och hur ni kan använda dem och hur det funkar. Datorer, vi ska prata kring schemat lite, hur det ser ut framöver. Vi ska
titta vilka verktyg vi använder kring kurserna. Och sen lite senare så kör vi specifik programinformation för UDM och VP då, där vi går igenom kurserna också och upplägget. Det första, och det här har jag redan pratat om borta i Kalmarsund, va? Hand upp igen, hur många har datorkonto här? Nästan alla på campus. Då är det som så att på distans, ni kan, och det är många som ser det, va? Ni kan också räcka upp handen där. Det är lite svårare statistiskt, för att det, på distans så finns det, ops, finns det ju alltid risken att någon har gått och hämtat kaffe eller gör något annat. Så att det är svårt att säga. Jag tror att det är fler än 50% på distans som har hämtat ut sina konton. Men har ni inte det så gör det så fort som möjligt. Ni får lite olika val. Ni kan få sms-koder skickade för att hämta ut det där. Ni har en kod på antagning.se. Ni kan nyttja och så här. Det framgår ganska tydligt. Har ni problem med konton, ni kan inte hämta ut det. Läs på hur det finns hjälp att få där. Kontakta den hjälpen så fort som möjligt så ni inte drar ut på det. För kontot behöver ni till princip allting. Även om mycket är öppet som sagt hos oss så behöver ni det här kontot. Bland annat så behöver ni kontot för den här självregistreringen. Som sagt, vi har inget upprop. Jag kommer inte att läsa upp Lisa och Kalle här, utan ni får själva sköta uppropet. Och det gör ni via LNUSS-student. Ni går in där och ni registrerar. Och senast den här veckan ska ni göra det. Vi kan se hur det ser ut. Om ni loggar in där så kommer ni att se ut någonting sånt här för er. Ni läser ju, båda klasserna här nu läser samma kurser i läsbord 1. Ni läser den kurs som heter grundläggande programmering som jag är kursansvarig för bland annat. Och ni läser en kurs som heter webbteknik 1 som, om man har läst tidigare, inte ska förväxlas med den gamla webbteknik 1, utan det här är en ny kurs som, ska man ge ett annat namn ska man kanske kalla den webbdesign då. Alltså det är en kurs i HTML och CSS för er som är bekanta med de begreppen. Det är de två kurserna som ligger här nu under första läsperioden. Så när ni går in här så ska det förhoppningsvis som alltid grönt stå så här. Du är registrerad på kursen höstterminen 2015. Om ni inte är registrerade så finns det en länk här istället där det står att, så där det uppmanas att ni registrerar er. Då klickar ni på den och så följer ni instruktionerna helt enkelt. Men då kräver det att ni har ett datorkonto. På den här LNUSS-student kan ni alltid logga in också så får ni ett aktuellt schema som är personligt för er och vilka kurser ni läser och sådär. Så det kan vara bra att känna till. Jag tror det finns en app också på gång kring just de här bitarna så att man kan få upp det lite snyggt i telefonen också. Jag återkommer till schemat sen, men det finns andra sätt att prenumerera på schemat också så att ni kan få upp det direkt i kalendrar och sådär om ni känner för det. Sen så ska ni komma ihåg att ta ner händerna också när ni har räckt upp det, nästan det värsta. Just det, så här ser det ut. Om ni inte är registrerade, registrera dig på kursen här, registreringsperioden är och så vidare. Har ni missat den perioden, det händer alltid att några stycken glömmer att registrera sig. Och kommer på det efterhand när CSN inte ger pengar längre. Då får ni kontakta Katrin som presenterade sig borta i Kalmarsund. Hon sitter ju här uppe. När ni går upp för trappan här borta vid Spik så finns ju Katrin där uppe. Så prata med henne så hjälper hon er med det där. Just det, tala om det. Jag hade ju en fin karta till och med. Det är trappan här, den här borta där Spik har sitt säte. För er på distans är det inte så intressant att se lokalerna, men ni får hålla till godo. Det finns lite e-postadresser här också. Inte. Jo, Katrin har ju en e-postadress. Katrin sitter, om ni går upp, så sitter hon i det kontorslandskapet som finns där vid den röda pricken. Och mitt kontor är det gröna och Jakob. Jag vet inte riktigt hur han lyckades, men han har ju fått dubbelt så stort kontor som mig. Men han sitter lite längre bort där. Så vill ni ha en liten godis eller någonting kan ni gå bort så bjuder Jakob på dig sin fina soffhörna. Jag är inte bitter. Receptionen, Katrin, har ni mailadressen till så att det är nästan lättast. Jag menar, har ni glömt att registrera? Bara skicka ett mail till Katrin. När ni skickar till Katrin, skicka alltid med personnumret också. För då slipper hon fråga efter ett personnummer för att sen. För allting går ofta på personnummer när det är registrering. Alltså. Ja. Ska jag sänka ingången lite, slå det i taket. Sätter vi ner den så då. Kanske blir bättre så där då, får vi se. Det är lite lurigt med de här mickarna beroende på avstånd och så där, om de bottnar eller inte. Och hur högt jag pratar. Okej. Passagesystemet sa jag. Nu är det lite speciellt i just den här salen. Som ni märkte, det var många som försökte med kortet och inte kom in. Vi har låst den här salen just precis nu eftersom vi håller på att sätta ihop den här inspelningsstudion. Och alla prylar inte är fastlåsta ännu och sådär. Så då vill vi inte att det
det är för mycket folk här inne och springer. Men ganska snart kommer den här salen öppnas, så ni kommer in med passerkortet även i den här salen. Och i alla andra salar så är det också passerkort som gäller. Ni hämtar det som sagt och beställer det på Västergård i nummer 9. Nummer 9 här nere mitt emot sportcentret är också där som IT-avdelningen finns, eller IT-support och sådär. Den centrala IT-supporten. Vi har ju en lokal IT-support här på plats. Ni Stefan och Staffan som hjälper oss väldigt mycket med labbutrustning och sådana här saker. Men är det sådana här saker som att e-post inte fungerar, mer stora grejer kring det här, man kan inte hämta ett datorkonto och sådär. Då är det just den här IT-enheten och helpdesk som finns där som man får vända sig till. Här märker ni också problematiken kring det här med att ha ett splittrat campus. Va? Här ser vi bara en liten bråkdel av alla lokaler som finns på LNU. Det finns jättemånga utspridda i Kalmar och det är alltid jobbigt, man får ta sig. Ska man till biblioteket får man cykla dit och så vidare. Det är ju det här det ska råda bot på, den här nya lokaliseringen när alla är på samma ställe. Så det ser vi lite fram emot. Ni har någon diskussion där på distans, men då verkar det vara under kontroll. För er på campus nu då, när ni ska sitta och jobba och sådär, så vill man ju ha lite schyssta arbetsplatser att sitta vid och sitta och programmera och gärna sitta tillsammans och sådär. Då finns det något vi kallar DV-territoriet egentligen, alltså salar som är till för er som läser datavetenskap. Den här salen som vi sitter i nu, det är den som är rosa på bilden här, den kommer vi vara i ganska mycket. Sitter man med bärbara datorer så här, då får man jättegärna gå in i en sån här sal och sätta sig och jobba när den är ledig. Det finns trådlösa accesspunkter i salarna så att man har hyfsat bra uppkoppling även trådlöst. Men går vi vägg i vägg här så finns det 3 stycken datorsalar. De här gröna som är lite mindre, det är 10 platser i varje. Där brukar datavetenskapliga studenter sitter ganska mycket och jobbar i de salarna. Där har ni ganska schyssta arbetsplatser då. Ni har bra kontorstolar, dubbla skärmar och sådär som man kan sitta och jobba. Men visst, det är inte alla som är bekväma med Windows-miljö, men det är det som gäller på alla installerade datorer här. Vill man hellre jobba på Linux eller Mac så då får man ha med sig egen dator och komma till det. Nästa datorsal, 109. Det är interaktionsdesigner som är där. Ni kommer säkert att vara en del, speciellt när ni ska jobba med kanske Photoshop, Illustrator eller 3D-programvaror och sådär. Då finns de installerade i den salen. Men rena datavetenskapliga kurser har vi inte så mycket just där. Fortsätter vi längre bort i korridoren. Spikkontoret har vi här, så att man bara fortsätter längre bort. Då kommer en sal som heter 112 och en som heter 113. 113 håller utvecklare av digitala tjänster ganska mycket till i just nu, men ni får jättegärna vara där också om ni vill. Utveckling och drift, utvecklade digitala tjänster har en del spelprogrammering. Så att där finns det lite grafikkort och sådär som är gjorda för spelprogrammering. Så man kan programmera mot grafikkorten på lite bättre sätt. Så de har lite speciella grafikkort i den salen, så det är därför de är där främst. 112 är en ganska ordinarie, eller klassisk datorsal. Ingen speciell hårdvara, även om den är lite upphottad vad det gäller ramin och sådär, tror jag, va? Så att det finns lite kapacitet där i. Men den här salen 112, den har främst IT-teknikerna tidigare använt, och IT-teknikutbildningen startade inte förra året och kommer inte fortsätta. Så att den salen kommer vi nu börja experimentera lite med för er. För det är ju faktiskt som så att, nu vet jag inte många som har uppmärksammat detta, men jag har sagt det till alla webbprogrammerare om ni har tittat på den här lilla korta introduktionen som jag höll på webbprogrammerare.se, den lilla inspelningen, så nämnde jag det där att från och med i år så har vi satt ett, och inom citationstecken, krav på att man har en bärbar dator för att läsa på campus också. Vi har tidigare haft krav såklart på er på distans, att man har en dator när man pluggar på distans, men nu har vi också tagit in det kravet på campus för att vi har sett att i princip alla som går i årskurs 2 har bärbara datorer till sist, för att man vill ha sin egen personliga miljö. Vissa trivs att jobba på OS X, andra vill ha Windows och vissa vill köra Linux. Och när vi bara erbjuder en Windows-miljö här så kanske man inte är så nöjd med den. Det är ofta svårt när man inte är administratör, man kan inte installera alla plugins som man vill ha till olika webbläsare, och det är mycket sådana saker som ställer till det när man har en gemensam datormiljö. Så därför rekommenderar vi alla att ha bärbara datorer från och med i år. Nu är det inte som så att ni inte kommer kunna göra någonting om ni inte har en bärbar dator nu, utan jag menar, under ett antal år framöver så kommer de här datorsalarna att fasas ut. Så att det är ingen panik om ni inte har någon dator eller har råd att köpa den nu, utan kan ni börja liksom
se strategiskt istället och se framöver om man vill köpa in någonting. Lyssna in lite, vad tycker alla andra, vad är det som gäller? Och sådär. Men det betyder att 112, för er nu som har bärbara datorer, så 112 kommer vi att börja sakteliga bygga om, och den kommer vi att börja bygga om i form av att vi kommer att plocka bort datorer från den. Det börjar med ungefär hälften av datorerna. Så att hälften av arbetsplatserna där kommer att finnas en dator. Man loggar in med sitt datorkonto och så är det bara att köra igång. Och hälften av arbetsplatserna så kommer det att ligga en sån här liten USB-docka. Och har man då USB 3 på sin dator så kan man plugga i den här. Och sen med en drivrutin som man kommer att få, det kommer väl att stå här på något lämpligt sätt hur man installerar den drivrutinen. Men gör man det så får man alltså upp de här dubbla skärmarna och mus och tangentbord och allting direkt. Så att man bara pluggar i sladden och sen är det bara att köra på den miljön som finns på plats. Så då kan man ändå, även om man har bärbar dator, så får man en schysst miljö att sitta och jobba i med dubbla skärmar och sådär. Som man ofta som programmerare vill ha. Vi kommer ju inte bara direkt att göra det här skiftet nu och bara slänga ut alla datorer och sådär. Utan vi kommer att börja experimentera där, se hur det används. Märker vi att det här är populärt, att många vill ha det här, då köper vi fler sådana stationer. Och så försöker vi matcha liksom efterfrågan och tillgång hela tiden här då. Bara så att ni vet om det. I de andra datorsalarna där det inte finns den här stationen så finns det numera också då framdraget ström i alla fall, så att man kan plugga in sin bärbara dator. Vi vill helst inte att ni på eget bevåg rycker sladdar och sådär från skärmarna och sätter in och så glömmer ni sätta tillbaka eller knäcker stift och sådär. Utan helst så vill vi att man använder de här stationerna om det finns möjlighet till det. Frågan är om det funkar med USB 2. Nej, tyvärr inte. Och det handlar om att det kräver för mycket bandbredd att få upp skärmarna just. Så tyvärr inte. Jag tror jag kommer till det här med egen dator också här, om ni ska se lite spes och sådär. Men så här står det faktiskt, hur många läste utbildningsplanen innan ni sökte? Det finns en utbildningsplan och det är ju egentligen det juridiskt bindande dokumentet vi som myndighet har gentemot er studenter. Där står det vilka kurser ni kan förvänta er, hur undervisningen går till, om det finns några övriga krav på undervisningen. Och här ser ni då under övrigt. För det första, undervisningen bedrivs huvudsakligen på svenska, men inslag av engelska är återkommande i form av till exempel engelskspråkig litteratur och lärresurser. Och så är det ju på en datavetenskaplig utbildning idag. Vi kommer inte ifrån att mycket av den information som finns här på engelska. Därmed inte sagt att ni kommer behöva prata eller skriva på engelska om ni inte vill, utan vi kommer köra svenska som undervisningsspråk i de allra flesta fall. Men ni har alltid möjligheten att skriva och prata på svenska i alla fall. Men det är bara att titta i de första kurserna, så är litteraturen på engelska. Och det är så det är i den här branschen. Och ska man jobba som programmerare idag så är det mycket engelska som gäller helt enkelt. Så att det är bara att vänja sig direkt från början. Men vi ser också här, det står en skrivning. Campusstudier förutsätter egen tillgång till bärbar dator. Så att vi har liksom skrivit in det där i att man behöver en egen dator. Och för distansutbildningen så är det ytterligare lite tuffare. Ja, man behöver inte ha en bärbar dator där. Det går bra med en stationär. Ja, ni får ju ha en stationär dator här också i och för sig. Men det blir ju jobbigt för er att släppa på kanske. För att läsa utbildningen på distans förutsätts egen tillgång till dator, headset, webbkamera och internetuppkoppling. Så att det blir lite mer på distans då. Men vi vill alltså att ni som läser på distans har en webbkamera. Och att ni har ett headset. Och jag återupprepar det, att ni har ett headset på något sätt, alltså så att ljud och mick är separerade ifrån varandra när ni pratar. För att vi brukar få väldigt många problem med rundgång i gruppsamtal och sådär om man inte har ljud och mick separerat. Så att se till att skaffa det. Det går jättebra bara med ett vanligt mobilt liksom, headset, eller bara vanliga hörsnäckor och en mick på sladden. Liksom. Det behöver inte vara värre än så, men se till att det är separerat så att inte micken tar upp högtalarljudet. Även om det finns ekosläckande programvaror och dittan och dattan, men det brukar alltid vara en källa till problemen då. Fråga? Nej, vad ska jag köpa för dator då? En modern dator har vi skrivit. Så? Modern dator får ni köpa. Jag vågar mig inte på att ge några speser att ni ska ha en Intel Core i7, bla bla bla, så många megahertz och så vidare. För det där, det är jättesvårt. Men
Jag menar, en dator som fixar och kör senaste operativsystemet är väl helt okej, okay, liksom. Om det är sen i Linux eller det är Mac eller Windows, det väljer ni själva. Jag kan säga så att för campus som sagt, det är inte alls dumt om ni har USB 3 eftersom då har ni möjligheten att koppla in det. Så vill man kolla någonting så kolla att det finns USB 3 i datorn som man köper. Och har den USB 3 så är den hyfsat modern dator per automatik. Så att, då klarar ni nog ganska så bra. Vill man satsa extra på någonting så kanske lite extra RAM-minne. Ni kommer att köra en hel del, speciellt ni som läser UDM, kommer att köra en hel del virtuella maskiner. Alltså köra operativsystem inuti operativsystemet virtuellt, och det kräver ofta lite extra RAM-minne. Ni som läser VP kommer också få göra det en hel del redan med start nästa kurs. Och då är det ingen nackdel att ha lite extra RAM-minne. Det där gäller ju också er på distans. På distans så kan det också vara bra att ha dubbla skärmar. Det är ingen, alltså vill man, ska man satsa på någonting hemma och köpa till någonting extra, så det är inte dumt som distansstudent att ha två skärmar. Mycket av distansanledningen går ut på att man som distansstudent delar ut sin skärm så att läraren kan sitta och titta på den, och så sitter vi med webbkamera och pratar kring det som vi ser på skärmen. Då är det ganska bra som distansstudent att ha liksom en skärm man delar ut till läraren, och sen har man en skärm vid sidan där man kan ha anteckningar eller vad det kan tänkas vara. Speciellt om man håller presentationer och sådär, så är det väldigt, väldigt, väldigt bra. Man frågar om USB 2 och USB 3. Ja, det är alltså som så att USB 3 är ju bakåtkompatibel, så du kan koppla in en USB 2-enhet i ett USB 3-uttag, men du kan inte koppla in en USB 3-enhet i ett USB 2-uttag och få samma prestanda. Så att det krävs den prestandan som finns i USB 3 för att få det där att funka. Mac eller PC eller Linux. Tycke och smak. Skulle jag få välja så skulle jag väl ta Mac eller Linux. Men gillar man Windows-miljö så fine. Det kommer att funka lika bra. Alltså, de programvaror som ni kommer att kräva att använda, de kommer ni få tillgång till. I första kurserna kommer ni att märka att de programvarorna i många fall är gjorda för den typ av miljö som Mac och Linux kommer ifrån. Det är mycket terminal och använda Bash-terminalen och skriva kommandon och sådär. Men det första vi gör i de första introduktionsfilmerna i första kursen, det är att installera den typen av terminal i Windows också, och sen kan ni köra på det. Så att, Jakob, säger jag något galet? Vad tycker du? PC, Mac? Ja, har du svar på frågan? Är PC, Mac eller Linux egentligen skitsaksamma? Nej, det går bra med vilket som. Chrome OS, Googles Chrome OS. Nej, det blir svårt. Vissa saker kommer ni kunna göra på en Chromebook till exempel, men inte allt. Så att PC, Mac eller Windows OS 10 eller Linux kommer att fungera. Och kör ni Linux så vet jag i alla fall att drivrutiner för det här USB 3 i salarna, det finns för Ubuntu 14 eller något liknande. Så att det är bra att köra Ubuntu då. På campus så kommer ni att vilja vara intresserade av att koppla upp era enheter, om det så är telefoner, paddor eller datorer. Och då gör ni det via ett nätverk som heter EDU Roam. Alla behöver inte prova på samma gång nu i samma sal på samma accesspunkt, men ni kan i alla fall få upp den där. Sitter ni på en mobil enhet så tror jag det bara är att autentisera sig mot det där med era inloggningsuppgifter, va? Sitter ni på Mac, Windows, PC, Linux, så tror jag man behöver ett certifikat som man får ladda ner och installera för att man ska få det där att fungera. Ni kan alltså inte bara koppla upp det direkt, ni måste installera det där certifikatet. Jag är ganska säker på att det är så. Gå in på den där adressen så finns det för varje operativsystem en guide hur ni gör. Det där behöver ni bara göra en gång och sen så blir ni automatiskt uppkopplade på det här EDU Roam. EDU Roam är också extra intressant för att om ni helt plötsligt sitter på Bromma efter att ha flugit hem så märker ni att oj, här finns det EDU Roam. För det finns på de flesta järnvägsstationer, flygplatser och sådär. Och även universitet i Europa och USA.
Så att tar ni med er dator och går på ett campus i Berlin någonstans och går och sätter er, så kommer ni nog ge på att helt plötsligt dyker EDU Roam upp där som trådlös, och så bara kopplar ni upp er och ser ni på samma. Så att det är samma trådlösa. Så alla universitet i Sverige kör i princip det här idag. Så att sitter ni som distansstudent till exempel och sitter nära ett universitet, så kan ni alltid gå till det där universitetet, sätta er och då gå in på EDU Roam med era LNU-uppgifter även om det är ett annat universitet. Så det kan vara bra att känna till. Mm. Åker ni utomlands speciellt, det är inte så jäkla dumt att bara kunna snabbt smita inom något universitet någonstans och sätta sig och få lite bra uppkoppling. Ja, det kan man väl säga om nätet. Vi tillhör ju någonting som heter SUNET, Svenska universitetsdatanätverket, som är ett backbone som sträcker sig i Sverige och kopplar in i Norden och vidare ut. Och det är ju ganska bra tryck i det nätet, så att jag tror i datorsalarna är det gigabit på de datorerna som är anslutna, Jakob, va? Inte i salarna. Inte i salarna. Nej, men ni kommer... Det är väldigt sällan kapaciteten på nätverket på universitetet ställer till några problem. Och det är bra för er på distans att veta om ni tycker att strömmen hackar. Visst, ni kan ju fråga någon i chatten om det hackar för dem också, men med största sannolikhet så är inte problemet uppkopplingen på den här sidan, utan det är hemma hos er. Det är rätt så bra tryck i nätverket här. Vi ska se, nu går det. På campusdatorerna, för er som är på campus, de som är fasta datorer, ni loggar in med ett studentkonto, bara ett användarnamn och ett lösenord och så loggar ni in, inga konstigheter med det alls. De flesta programvaror, eller de programvaror ni behöver, finns installerade på de här salarna eller i de här datorerna. Så egentligen, när jag kommer att visa att det finns en guide för hur ni ska komma igång med den första programmeringskursen, så de första fem stegen, eller vad det är i den guiden, fyra stegen, behöver ni inte göra om ni loggar in på datorerna här, för då är det förberett för er. Det är ändå bra att titta igenom dem så att man förstår vad som händer. Loggar ni in på datorerna och tar upp enheterna som finns där i utforskaren, så finns det en enhet som heter P-kolon. Det där är ett personliga utrymme, så där kan ni lagra saker som sparas, som blir permanent, och det tas backup på det där och ni kan backa i revisioner och sådär. Där har ni 600 megabyte, så det är liksom ingenting ni sparar direkt videoproduktioner på, men lite kod och lite sådär går ju alltid att kasta det. Tänk på det, logga ni in på en sån här dator i en datorsal, spara det inte i C:temp och tro att det är kvar nästa dag, för det där rensas så att när ni kommer tillbaka så är den datan försvunnen. Utan behöver ni spara något, spara det på ert P-kolon i så fall. Ni kan också komma åt de där filerna som finns på P-kolon via distans på vfm-webfilemanager.lnu.se eller via FTP homepage lnu.se, men då måste ni ha vissa inställningar som ni hittar där som ni får ställa in i er programvara. Japp. Ja, ja. Där borta. Ja, det var handuppräckningen som gjorde det. Jag får ta bort alla er som häcker upp händerna. Om ni har frågor på distans så räcker upp handen, brukar vi mest använda till så här poller och så där, liksom se hur det är. Annars så skriver ni bara dem direkt i chatten, så ser vi det där. Nu diskuterar de främst på distans om man ska ha dubbla skärmar eller en stor 4K-skärm. Men det är nog en diskussion som kommer att pågå framöver. Fråga på, är det någonting ni undrar kring det här med att logga in på datorerna här? Där kan ni också, när jag har loggat in, tror jag, byta lösenord. Nej, det kan man inte. Jag vet inte, det är just om att logga in på datorerna, men när det kommer till programvara som vi ska använda oss utav. Jag vet inte om vi på VP kan använda till exempel Photoshop, Vimeo och sånt, men om vi på själva står för de koderna då, alltså CD-mikrarna eller avledare. Frågan är hur det funkar med programvaror i kurser och sådär. Om man till exempel behöver använda Photoshop, behöver man som student själv stå för licensen för det där och så vidare. Nej, läser ni en kurs som kräver Photoshop till exempel, så kommer ni att få tillgång till det på ett eller annat sätt. Ett eller annat sätt kan vara mer eller mindre smidigt. Om vi tar Photoshop som exempel, så finns det ju kanske då trial-versioner på 30 dagar som man klarar, för att det är bara uppgiften sträcker sig bara under den tiden, så då klarar man sig med det. Eller så finns det där för campusstudenter installerat på datorerna här.
Eller som distansstudent så finns det virtuella datorer man kan logga in på och få tillgång till den programvaran och använda den. Det är just Photoshop-fallet. Jag tror det är det enda som är lite bökigt, för att det finns inget bra studieakademiskt program kring Photoshop, och vi använder Photoshop så himla lite i utbildningen. Däremot när det kommer till Microsoft-programvaror till exempel, ni kommer, i alla fall webbprogrammerarna, inte UDM, kommer att läsa en kurs i slutet på årskurs 1 som är programmering med C#. C# är en Microsoft-teknik som fram till i princip nu någonstans har krävt att man har Windows och installerar Visual Studio och så vidare. Och det är ju programvaror som kostar ganska mycket pengar. Då får man tillgång till dem via någonting som heter DreamSpark, som är ett studieprogram. Alltså man intygar att man är student, och därmed så får man tillgång till Windows-operativ och allting man behöver där. Nu behöver ni inte det nu i början, utan när det är dags så kommer ni få information om just det. I övrigt så börjar vi gå mer och mer mot att använda fria programvaror. Så väldigt mycket av de programvarorna som ni kommer använda är open source. Det finns dock i den första kursen så ska ni använda en editor om ni vill som heter WebStorm. Det är en betalversion, men där har vi också ett studentprogram, så att om ni loggar in med era studentadresser där så får ni tillgång till de programvarorna i 2 år. Så att, men just vad som gäller programvaran, det kommer man att ta upp i varje kurs för sig, eftersom det skiljer sig från kurs till kurs. Mm. Så vi kommer att prata mer om det i eftermiddag. Utskrifter, om ni vill göra sådana, förstöra några träd till, så får ni väl göra det. Det är helt frivilligt. Ni får tillgång till 100 utskrifter per läsår plus 25 felaktiga. Mm. Funkar det? Ja, men det, ni har 125 utskrifter. För vi räknar med att 25 kommer att gå åt skogen på ett eller annat sätt i form av papperstrassel eller ja, andra fel. Så då vet ni det, att strular det med någon utskrift, ja, ni har redan fått liksom extra. Så att 100 utskrifter har ni. Enklaste för att skriva ut är att använda något som heter WebPrint. Det finns en länk här hur man gör det. Då loggar man bara in och så skickar man de dokument man vill till en skrivare. Sen går man till valfri skrivare och med sitt passerkort så hämtar man ut utskriften. Och det funkar också om man åker till Växjö eller sitter på Växjö campus, så kommer man åt samma där då. På distans kan ju ni också använda den, men ni måste åka till Kalmar eller be någon hämta er utskrift och posta den. Så att, ja just det. Nej, ni måste åka hit och hämta den då. Ja just det, för man måste ha passerkortet. Och nej. Så jag tror inte ni på distans kommer att skriva ut så mycket. Jag tror inte ni på campus kommer att skriva ut speciellt mycket heller. Vi vill inte ha utskrifter. Allt i världen, lämna det elektroniskt till oss. Handledningar och så vidare. Ni har som sagt dubbla skärmar när ni sitter och jobbar i de flesta fall. Och då har man handledningen på ena skärmen och så har man miljön på andra skärmen. Så slipper man det där. Så. Men jag har nämnt det i alla fall. Hur kan en vecka se ut då? Ja, det här är en vecka här framöver. Jag vet inte vilken dock. Jo, vecka 39 står det där uppe. Så här skulle en vecka kunna se ut. Jag sa ju det där borta i Kalmarsund, att det är inte som så att ni pluggar här lärarlätt 40 timmar i veckan. Utan lektionstid brukar ligga på mellan 15 till 20 timmar någonstans. När man har handledning, föreläsningar och så vidare. I övrigt så är det eget arbete. Men då kan man ju se det som att eget arbete, vi förväntar oss att man börjar vid 8:15 och så pluggar man fram till 17. Vissa väljer att skifta det där, börja klockan 1, hålla på fram till vad det nu blir 11:12 på natten. Så det kan man ju välja som man vill såklart, men vi förväntar oss ungefär 40 timmar i veckan. Tittar vi på det här så kan det se skrämmande ut. Oh shit, jag har 2 hela dagar med examinering här. Torsdag, fredag, hur ska det gå? Ska jag examineras i liksom 16 timmar i sträck här? Nej, då är det här just fallet med den här kursen. Så är examinationen inlagd, så är den reserverad. Men ni kommer själva att få boka en tid. Och då bokar ni ett halvtimmars pass här. Så att den här examinationen är de här 2 dagarna. Ni har bara en halvtimme schemalagt där. Och ni väljer själv när ni vill ha den halvtimman så att säga. Ja, först är kvarn såklart på tiderna, men jag kommer visa det sen. Handledning som det står här har ni på tisdagar och onsdagar. Det är ju jättebra att kunna gå dit och få hjälp. Man har frågor, sitta och prata med läraren och sådär. Jag kommer och Jakob och Mats och John, vi kommer vara ganska aktiva på de här handledningarna. Bara få lära känna er och
oavsett om det är campus eller distans, så ska vi försöka småprata med er allihopa. Rune har någon form av lektion här som går över Adobe Connect. Vi har en föreläsning, en peer instruction till den här på måndag. Det är en lite ny undervisningsform som vi testar, men ser det som en föreläsning. Man sitter i sal och så är det lite blandade frågor och föreläsning samtidigt. Men det kommer vi också att dra när vi kommer dit. Men så här kan det se ut i alla fall. Varje vecka kan se annorlunda ut. Så se till att dynamiskt ha koll på schemat. Titta dig inför varje vecka om det har ändrats någonting och sådär. Skriv inte ut schemat på papper. För helt plötsligt så blir det en förändring och då missar ni den. Då är det bättre att försöka prenumerera på det här schemat. Innan vi ska springa och äta nu. Nej, jag tror vi springer och äter nu innan. Sen efter vi har ätit så ska jag gå igenom lite bara snabbt hur ni hittar schemat. Hur ni kan prenumerera på det och sådär. Så ska vi fortsätta. Vi kommer tillbaka hit. Och fortsätta. Nej, inte riktigt ännu. Men vi ses här klockan 13.15. Man lämnar på egen risk. Men som sagt, det är ingen annan som kommer in i salen nu. Eftersom den här är lite låst. Så att... Hoppas pastan smakade gott och att ni är mätta och redo för att köra igång ett litet pass till. Det blir en intensiv eftermiddag. Vi fortsätter i ungefär 3/4 till med programinformation och sen kommer vi faktiskt att gå över och köra kursintroduktion till den första kursen också. Vi kommer att skippa och dela på er idag. UDM kommer få vara med här hela tiden och sen kommer nog jag och Jakob att köra en särskilt pass lite senare i veckan. För ni får så himla mycket information idag så att jag tror inte att varken ni eller jag är redo för att trycka på med vilka kurser som ingår i programmet och filosofin bakom programmet och sådär. Utan vi tar det praktiska för att komma igång med studierna idag. Lite senare i veckan kan vi prata mer om framtiden på programmet och vad ni liksom ska tänka sig göra, läsa för kurser och sådär. Så blir det inte bara ett stort svart hål allting. Vi var på schemat, hur det ser ut. En typisk vecka. Nu ska jag visa er den ingång som... Jag har ju sagt här att LNUSC-student, där kan ni hitta det mesta. Men som säkert några av er redan har upptäckt och påpekat så hittar man ingen länk till en av kurserna som ska läsas, webbteknik 1. Och det är för att Rune som kör den kursen, han använder ett egen plattform för den kursen, en egen webbplattform som inte har stöd hos LNU så att det synkas inte in... Ni synkas inte in och får reda på länken via LNUSC student. Då finns det ett annat ställe som jag tror de flesta studenter som har läst här har det där som någon nästan default liksom, sidan som man går in om det är någonting. Och jag ska visa den för er nu. Jag ska visa den för båda klasserna här. Om ni går till... vi går till CoursePress. Nej, vi går till webbprogrammerare. Det finns flera ingångar. Webbprogrammerare.se. Är ni webbprogrammerare så går ni till webbprogrammerare.se. Kan inte bli enklare sådär va? Gör ni det så kommer ni in till programportalen för webbprogrammerarprogrammet. Startsidan, där finns det lite information om hur man ska söka. Ni får själv titta igenom vad som finns här. Men något som ni kan bokmärka det är om ni lägger på /student i URL:en. Den här sidan som finns här, ni behöver inte logga in för någon, den är öppen. Men den här sidan, här ser ni vilka kurser som ni ska läsa. Här finns länkar till dem redan nu. Här ser vi att vi har en länk till webbplatsen för grundläggande programmering. Återkommer till den i eftermiddag. Och ni har en länk till webbplatsen webbteknik 1. Som är den här andra kursen som ni inte når på något annat sätt just nu. Så webbprogrammerare.se/student. På samma sätt så gör vi devops.se udm-devops.se för er som läser utveckling och drift av mjukvarusystem. Kommer det till en liknande sida med ungefär liknande information och ni har startsida studenter och där hittar ni kurserna och länkar till dem. Så det är den absolut enklaste ingången om ni är vilsna. Vad som är bra att veta är att här finns det också snabblänk till ett schema. Det gäller både VP och UDM. Så klickar jag på en här för distansstudenterna.
så får vi veckoschemat om man läser på distans. Och då ser ni att vi håller på här idag, va? Fram till 15 har vi budgeterat ungefär. Imorgon kör vi en föreläsning 13:15. Det här gäller samtliga oavsett vilken klassnivå. Och så vidare. Sen kan det skilja lite från handledningspass och sådär. Så att det är viktigt att ni går in och väljer den klass som ni läser. Om det kan skilja vissa bitar. Där hittar ni schemat. Längst ner på schemasidan om ni bläddrar ner. Trodde jag. Har de tagit bort den, Jakob? Vet du det? Okay. Fanns det inte någon iCal-länk här? Ja, vi får visa menyn. Ja, det fanns prenumerera och länk. Ja, då är det prenumerera här. Där. Prenumerera. Här kan ni få schemat så att ni får in det i telefonen och sådär och vill prenumerera på det den vägen. Så bara kopiera den där adressen. Ja, kolla. Där fanns en länk för om man har iPhone och den övre borde väl funka på Android då kan jag tänka mig. Så det går att få och då får ni också, liksom ni får välja här vad vill ni ha för tidsperiod de två kommande veckorna eller vad det kan tänkas vara. Så det är bara att köra på den. Så att det är väl ett dagens lite tips så. På den här sidan, jag ska inte gå igenom, ni kan sitta och leta igenom den lite själva. Men här hittar ni egentligen väldigt, väldigt mycket information som är rent praktiskt. Sånt här att, okej, ni behöver veta vad Jakob har för adress och ni ska skicka något till honom så har ni det här. Här finns sändlistor, det kommer att uppdateras också. Om ni vill skicka e-post alla i klassen så finns det en länk för e-postlistor. Här finns lite verktyg som ni har nytta av om ni vill logga in på er mail. Ja, det är väl främst den just nu. Den här kommer vi introducera allt eftersom sen. Så ni hittar allting denna vägen. Det finns en flik som heter introduktion till programmet. Det är det vi håller nu. Så efter idag så kommer den informationen att dyka upp här med inspelningar och sådär så att ni hittar det där. I övrigt så är det ju som så att alla föreläsningar och sånt där, de tillhör ju kurserna. Så de hamnar på kursernas webbplatser, inte på programmets webbplats. Det är bara den här första informationen som hamnar här. Resten hamnar på kurserna sen. Okej. Och vad finns kursernas webbplatser? Yes, det var precis det jag menar här. Här har vi dem. Så webbplatsen för grundläggande programmering har vi här. Webbplatsen för webbteknik 1, de två första kurserna har vi där. Sen fortsätter du neråt här. Det här är ju då för UDM. Ni har en kurs som heter problemlösning och programmering och klientbaserad webbprogrammering nästa period. Och sen så går det egentligen i ordning som ni läser dem på programmet årskurs 1, 2 och 3. Men alla är ju inte klickbara här för att alla kurser är inte framtagna ännu. Så de finns inte riktigt ännu alla. Men grundläggande programmering och webbteknik 1 är de första. Och som sagt, normalt sett så går det att ni loggar in på LNUS student så hittar ni länkar där. Men just den här Runes kurs här, webbteknik 1, är ett litet specialfall eftersom han använder en egen plattform för det där. Men kurser som ni läser i CoursePress, det ser ut på det här sättet, och Moodle, de synkas automatiskt. Då ska vi se, just det. När man kommer som ny student så ställs man inför en massa begrepp som man kanske undrar lite över. Det finns föreläsningar, det är handledningar, det är laborationer, det är examinationer, det är projekt och det är deadlines och det är övningar och seminarier och peer instructions har jag glömt att lägga till. Och ja, det finns massvis med olika moment. Det man bör göra som student är att inför varje kurs lyssna in. Hur tänker sig den här kursansvarig att kursen är upplagd? Vad är obligatoriskt och vad är frivilligt? Normalt sett har vi ganska lågt obligatorium, alltså det är väldigt få grejer som ni måste vara med på för att inte bli underkända. Därmed inte sagt att ni inte bör vara med på de sakerna. Ofta är det så att det här är saker ni bör vara med på, men om ni inte är det så blir ni inte underkända. Ni behöver inte kontakta mig eller något sånt där om ni skippar en föreläsning eller vad det är. Det är helt upp till er. Ni får titta i fatten efteråt i så fall. Men vissa saker är obligatoriska. Framförallt så är det den här som kallas examination. Examinationen, det är vår kunskapskontroll gentemot er. Så att vi kan se att okej, nu har ni läst här i kanske 3 veckor. Har ni lärt er det här som ni skulle lära er? Så det är någon form av kontroll. Den här examinationen kommer i många fall att vara muntlig. Alltså att ni går in och så träffar mig eller John eller Jakob eller någon. Och så
sitter vi och har hållit muntligt förhör helt enkelt. Och ser att okej, okay, allting okej. Okay. I många fall så är det skriftligt. Alltså att man gör en tenta. Inte så mycket på utbildningarna. Det finns vissa utbildningar som har skriftliga tentor. Men vi har inte det jättemycket på VP i alla fall. UDM kanske har det på någon programmeringskurs framöver här. Och då gör man en skriftlig tentamen. Och så får man visa på det sättet att man kan det här. Men personligen så jobbar jag väldigt mycket med muntliga examinationer. Det finns något som heter laborationer. Det är ofta att man sitter och gör en praktisk uppgift på något sätt. Och normalt sett så är de obligatoriska. Men för att ställa allting på kant så är den första kursen grundläggande programmering. Så är laborationerna inte obligatoriska. Men vi uppmanar alla att göra dem. För de är förberedande inför examinationen. Så har man gjort laborationerna så går examinationen mycket, mycket enklare. Skippar man laborationerna och tänker, jag kan det här ändå. Så jag bara går på examinationsuppgiften. Då är det stor risk att man har missuppfattat vissa saker. Så gör att man missuppfattar saker i examinationsuppgiften och blir underkänd på den. Så att oavsett om man tycker att man kan någonting så rekommenderar jag att man gör laborationsuppgiften ändå. För de är en bra träning och en bra vägledning egentligen. Alltså har man gjort laborationsuppgifterna och förstår dem. Så egentligen examinationsuppgiften som kommer efter det är bara en liksom repetition och ett bevis på att man faktiskt förstod det man gjorde. Men det pratar jag mer om här i eftermiddag. Men det finns alltså saker som är frivilliga, det finns saker som är obligatoriska. Om någonting är obligatoriskt, då brukar det framgå av all tydlighet, ska ni veta. En föreläsning är väldigt sällan att det är obligatoriskt. Alltså när någon står och pratar så här. Tar vi in gästföreläsare som kostar massa pengar och sådär, då blir vi jätteledsna i ögat om det bara sitter två studenter. Då hoppas vi att utan att säga att det är obligatoriskt att så många som möjligt visar sig. För det är mycket roligare för en gästföreläsare att stå inför en full klass än bara några få. Men att säga att det är obligatoriskt, det är att dra det lite långt. För då måste vi... hur ska man göra om man inte kunde komma om man... Man blir sjuk eller någonting. Hur ska man hantera det? Ska vi ta hit gästföreläsaren igen och föreläsa för den personen som missade då? Ja, jättesvårt att hantera. Så att väldigt sällan sådana saker är obligatoriska. Examinationerna är obligatoriska. Men som jag sa i Kalmarsundssalen, missar ni en sån examination så har ni alltid möjligheten att göra en ny examination. Det kanske dröjer 4 veckor. Men ni har i alla fall möjligheten att göra om den där examinationen så småningom. Kommer vi ha många gästföreläsare? Målet är alltid att ha många gästföreläsare. Många och många, det beror väl på vad man jämför med. Men vi försöker få hit några varje år som kommer att prata om saker som är relevant. Sådär. Så absolut. I kurserna har vi normalt sett fast alltså, lärare som jobbar. Det är inte externa. Betyg bara, så att ni vet. Vi använder en betygsskala som är UG och VG. Den är ganska självförklarande, va? U, då har man inte uppfyllt målen för kursen. Då är man underkänd. Då kommer det CSN till exempel att få reda på att man inte klarade kursen. Till sist så om man har många kurser med U så kommer CSN att säga nej, men du har inte tagit dina poäng som du ska och så vidare. Man kan inte räkna in en sån kurs i examen utan då måste man vara godkänd på kursen. G, då är man godkänd på kursen. Bra. Och VG, då är man väl godkänd. Då har man nått upp till ytterligare mål så att säga. Det där framgår också av respektive kurs vad målen är och sådär. Så att det kommer vi att prata lite om när vi kommer till kursintroduktionen här snart. För den första kursen. Det kan finnas andra kurser som andra betygsskalor. Traditionellt sett har vi på ingenjörsutbildningar haft U3, 4, 5. Men den betygsskalan håller vi på att fasa ut. Så att jag tror inte att det är någonting ni kommer att drabbas av. Utan ni kommer att ha den här UG och VG. Jag ska inte säga jättemycket om det här, men det kanske jag måste. Plagiat är ju en sån här sak som vi hela tiden brottas med. Och plagiat i det man läser i tidningar så är det ju ofta att någon kanske student har skrivit av någon annans uppsats och lämnat in. Eller kopierat text direkt från nätet och lagt in uppsats och lämnat in. Vi har ett system som heter urkund. Så när, i de fall ni kommer att skriva skriftliga inlämningar så kommer ni att få lämna in dem via urkund. Och vad urkund är ett system som helt enkelt kollar av att den här texten faktiskt är skriven av er. Och det gör den på så sätt att den söker i stora databaser efter liknande textinnehåll. Och så här. Och som lärare får jag en rapport på vad är kopierat här eventuellt och så vidare. Och så får man gå igenom det där manuellt sen.
Och det fungerar väldigt väl och det är ganska klurigt uppbyggt och det matchar också. Om man är flera studenter som skickar in samma arbete samtidigt så matchar de mot varandra också. Så att man inte kan göra sådana saker. Nu är det väldigt sällan vi jobbar med uppsatser. Ni kommer att skriva några uppsatser men inte jättemånga. Den stora grejen ni kommer att göra på de här utbildningarna är att skriva kod. Och även kod kan man ju plagiera, alltså kopiera koden, ta någon annans kod och lämna in och säga att men det här har jag gjort. Och det får man ju absolut inte göra, utan det där klassas ju som fusk. Men det är ju en väldigt svår balansgång också. Ni som kanske har programmerat lite innan, ni vet hur det fungerar. Man ställs inför ett problem, man går ut på Google, man söker på problemet, man hamnar på Stack Overflow och på Stack Overflow så finns lösningen på just det här problemet. Och då är det ju upp till liksom på något sätt en själv att göra någon sorts, och det är en jättesvår bedömning. Kan jag kopiera det här eller har jag då tagit mig runt liksom uppgiften som jag var tänkt att utföra genom att kopiera det här? Står man inför de där liksom att man kopierar någonting och tar in i sin kod? Om ni vill ha ett tips som gör att ni alltid klarar er, och det är referera alltid. Alltså, ta nu och kopiera från någon sida. Lägg en kommentar i er kod. Hur man gör det här, det kommer vi till i kursen sen när man skriver kod och kommentar och sådär. Men se till att alltid bara ha en liten kommentar. Det här har jag hittat på den här sidan. Då kommer ni aldrig att kunna bli anklagade för fusk. För ni har inte försökt vilseleda någon. Det enda som kan hända det är att man säger ja, men just det här skulle vi vilja att du faktiskt löste själv och inte kopiera en lösning. Så att vänligen skriva om det där med dina egna liksom. Så att du förstår vad du har gjort och sådär. Men i övrigt så är programmering ett sånt yrke där man lånar och man kopierar och man mixar. Och det vill vi fortfarande att det ska vara. Vi kan liksom inte isolera oss helt från omvärlden på något sätt. Så att ni kommer att få kopiera. Däremot är det en helt annan sak. Åh, jag ska lämna in det här imorgon. Pelle, har du gjort det? Ja, kan inte du skicka det till mig? Så jag kan kolla lite. Och sen det där kolla lite blev att man i princip bara skickade in Pelles lösning på det hela. Och det är ju inte okej. Men det känner ni i magen. Om ni ställs inför en sån grej och märker att ni gör det där så märker ni också att det där är fel. Vad ni då ska veta är att okej, vi har inget urkund för kod riktigt ännu. Men som lärare, handledare och John och Jakob kan nog skriva under på det här. Så är vi vana vid att läsa kod. Och precis som en författare som skriver så... Alltså bokvetare, litteraturvetare, de kan ju ta en text och så kan de titta på den här texten och så ska de säga ja, men det här är Strindberg, det liksom, det hör man på. Eller man ser det på hur texten är skriven och vilka ord som används och sådär. På samma sätt kommer ni att ha era egna signaturer. Vi kommer att kunna se vem som har skrivit vilken kod. Vi ser när en fil är skriven av en person och en annan fil av en annan person. För att ni har ett personligt uttryckssätt i hur ni skriver er kod. Och det kommer ni att få väldigt, väldigt tidigt. Vilket gör att vi ganska snabbt känner att det är något fel här. Det här har inte den här personen skrivit egentligen. Så vi ger lite poliser i det fallet. Nu gör vi som så också i de här nya kurserna som vi tar fram. Att vi vill uppmana er samtidigt att arbeta tillsammans. Hjälp varandra att lösa problemen. Och därför i den här kursen som kommer, den första programmeringskursen. Så allt det som heter laborationer där. Det får ni göra hur ni vill, men ni får lösa det hur ni vill. Det är upp till, alltså det är bara träning för er. Kopierar ni dem så ja, fine, det bryr oss inte vi om. Men ni lär ju inte lika mycket som om ni testar att skriva sakerna själva. Men de här examinationsuppgifterna, det är de ni ska skriva själva. Så att vi har delat på det så att de tre examinationsuppgifterna som kommer att finnas, de ska ni skriva själva. Labbuppgifterna får ni jättegärna diskutera hur mycket ni vill med andra och låna lösningar. Vi kommer att ha lösningar till er som ni får titta på hur vi har löst uppgifterna och sådär. Så där är det fritt fram att göra precis vad man vill. Men examinationsuppgifterna är tänkt att ni ska lösa. Ja, vi kanske inte är jättehårda på fusk där heller vad det gäller att man har kopierat. Men där handlar det om förståelsen, för ni kommer att hamna i en situation med de här examinationsuppgifterna där vi kommer att förhöra er. Vi visar i koden, ja men hur tänkte du här på rad 25 till 35? Vad är det som händer här? Förklara det för mig. Har man inte skrivit koden själv då, utan bara kopierat den, då kan man inte förklara det. Så enkelt är det, då blir man inte godkänd. Så att, ja. Så kort och gott kan man säga, ja visst ni kan kopiera en hel examinationsuppgift.
Men ni måste ändå förstå den uppifrån och ner. Och kan ni det, ja, då har ni ju förstått vad ni gör, även om ni inte har skrivit koden själv, vilket är synd. Men, ja. Så att fusk hoppas vi ganska mycket stanna vid det där. Det där är ett jättesvårt, liksom. Det är så mycket gränsdragningsområde. Åh, får man kopiera det? Får man göra det? Får man göra det? Ja. Min första tips, det är bara som jag sa innan. Gå på magkänslan. Gör ont i magen när ni gör någonting. Och ni vet att det här inte är riktigt okej, då är det nog inte helt okej heller. Så avstå i så fall. Och skriv alltid en hänvisning var ni har fått ifrån. Lämnar ni in en uppgift som är Lisas, som ni bara kopierat rakt av. Ja, men skriv då, den här har jag kopierat rakt av från Lisa. Ni kan aldrig bli fällda för fusk i alla fall, för att ni har varit tydliga med vad ni har fått ifrån. Men ni kommer ju inte bli godkända heller å andra sidan, så då kan ni lika gärna låta bli och lämna in kanske. Jakob, har du koll på det där i chatten? För det låter lite märkligt att man ska fylla i så. Ja, det är lite märkligt. Mm. Men jag förstår det som så väl för Leia säger. Så, det handlar om registreringen här av poäng om man läser UDM, va? Ja. För att registrera sig på CSN och få beviljat om man går UDM, så verkar det som att de dyker inte upp i listorna där själva programmet. Och jag har varit i kontakt med någon på CSN och de säger att ja, men tidigare så ska man välja någonting med kandidatprogram och då ska den dyka upp i listan. Om det ändå inte fungerar, kontakta Katrin så hjälper hon er. Ja, det kan vara en fara att välja utvecklade digitala tjänster, för det kan ju bli fel i nästa skede sen när man inte fortsätter få poäng så att, eller pengar. Ja, lite lurigt verkar det. Någon som har någon fråga om det där? Ni kommer ha frågor, då får ni prata med. Och så liksom är det något ni är osäker på, så tar vi upp det och så pratar vi om det. Det var ganska länge sedan vi satt i disciplinnämnden med någon, och det är ingenting jag tycker om att göra, så att jag hoppas vi slipper det, utan då är det ofta ganska uppenbara fall. Ja. Och i de fall man skickar till urkund, så gör man det direkt till urkund, så får vi mejlet, så att man behöver aldrig skicka dubbelt. Nej. Men som sagt, det är väldigt sällan ni lämnar in den typen av texter, så att vi kommer att ha ett lite mer avancerat inlämningssystem för kod här strax. Kurslitteratur. På utbildningarna så försöker vi, speciellt på VP har vi tagit ett litet inriktningsbeslut att vi ska försöka hålla litteraturen öppen, alltså att använda öppen litteratur som är open sourced eller Creative Commons eller någonting som gör att man kan läsa den här fritt på nätet, att det går att få tag i den elektroniskt på det sättet. Det går inte i alla fall, och då finns det vanlig traditionell kurslitteratur, men vi försöker i alla fall gå till hållet och använda öppna resurser i så stor utsträckning som möjligt. Det är farligt i det här ämnet att köpa på sig kurslitteraturen långt i förväg, så gå inte och handla massa kurslitteratur för kursen ni ska läsa 2 år framöver eller något sånt här. För litteraturen inom det här området, den uppdateras ganska så frekvent, så att det är oftast bättre att vänta ganska länge och sen köpa en aktuell kurslitteratur. Vänta ofta på att ni får en inbjudan till kursen där det finns information på kursens webbplats om vilken bok eller litteratur ni ska köpa. Så var liksom inte för snabba på att handla i kurslitteratur. Ni hittar här på respektive kurs webbplats, kan ni gå in, så finns det information om kurslitteraturen där nu, och jag kommer att informera om den första kursen strax. Det är inga kurslitteratur tunga utbildningar, så kan man säga. Det är ingen juristutbildning där ni ska köpa kurslitteratur för 1 000 kronor för varje kurs. Det är amerikansk litteratur i mångt och mycket, vilket betyder att det är stora upplagor, vilket betyder att litteraturen är ofta ganska billig. Det är väldigt sällan en bok kostar mer än 300 kronor. Det vet jag knappt om vi har någon bok som är så dyr. Och som sagt, i många fall kan ni tillgå den helt gratis också. Då är det bättre att ni samlar ihop lite pengar till en bärbar dator för er som läser på campus och småningom, eller en extra skärm på distans. Tillgodoräknande utbyte. Jag har fått lite frågor redan. Jag vill bara göra klart lite hur det fungerar. Alltså, om det är som så att ni har läst, om vi tar det här exemplet, för det är det vanligaste, den här kursen webbteknik 1 som ni ska läsa, en kurs som kan heta webbdesign på andra universitet, webbutveckling med HTML, CSS eller något liknande. Det är en kurs i HTML och CSS i mångt och mycket. Känner ni att ni redan har läst en sån och inte vill läsa det en gång till, då kan ni antingen göra ett utbyte eller tillgodoräknande. Ett tillgodoräknande, det gör man, trodde jag, nej, den texten har inte kommit med. Ett tillgodoräknande gör man när man har läst motsvarande kurs vid samma eller ett annat lärosäte. Har man läst motsvarande vid samma eller ett annat lärosäte kan man göra tillgodoräknande.
Då säger det att okej, du behöver inte läsa den här för du har redan läst motsvarande kurs vid annat lärosäte. Ett utbyte på programmet kan man göra om man har läst. Om jag tycker att okej, den där kursen den handlar om HTML och CSS och användarcentrerad design som vi har här. Du har läst en kurs som handlar om HTML och CSS, kanske mer teknisk. De överlappar tillräckligt för att man kan byta ut den i programmet. Så att det finns de två valen hela tiden. Ni behöver alltså inte läsa om en kurs som ni redan har läst. Ni får det om ni vill så länge det är en annan kurskod. Ni kan inte läsa om. Om ni redan har läst Runes kurs som heter 1ME0321 så får ni inte läsa den igen. Då kommer ni inte få studiemedel för den. Men har ni inte läst exakt den kursen får ni jättegärna läsa den igen. Även om ni tidigare, jag vet att många har gjort det, har läst någon distanskurs med Rune i webbprogrammering till exempel. Utbyte eller tillgodoräknande. Det här tar ni med mig eller Jakob beroende på vilket program ni läser. Så vill ni byta ut någonting. Och jag har mejl som ligger. Jag vet att jag har fått. Jag ska svara. Jag lovar kring det här. Om det går bra. Det finns ju på programmetiderna. Ja, just det. Det är kanske det jag skulle visa här. Det är rätt. Går man in på kursens webbplats. Då tar vi UD i det här fallet. Klickar ni på tillgodoräknande utbyte av kurs. Så finns det lite information om det här. Och här får man fylla i lite uppgifter om den kursen man vill byta till och sådär. Och så bara skickar man det där och så får ni ett svar på det sen. Det går till mig och Jakob. Men det är bara för ett sätt att formalisera det så att vi får in lite information som vi behöver. Utbyte, vad finns för alternativ? Alternativen om ni gör ett utbyte får ni själva ta fram. Alltså. Ofta är det att man har läst någonting på en sommarkurs eller fristående kurs tidigare och så vill man ha in den. Men vi har inte som så att vi har en arsenal med kurser som ni kan välja upp till. Utan vi har ett program med fastlagna kurser. De räknar vi med att ni läser. Men vill ni byta vissa kurser mot andra kurser så går det bra. Det är inte alla kurser ni kan byta ut. Vissa är obligatoriska. Där vi säger det här måste du ha. Du kan inte gå en webbprogrammerarutbildning utan att läsa programmering. Det måste finnas med. Ja. Nu kommer vi in på verktygssidan då. Är det någon som är rädd för att använda digitala verktyg? Alltså rätt för regeringen. Nej, jag tänkte inte rent övervakningsmässigt utan jag tänkte bara vad jobbigt det är att använda mail. Saken är, de här två utbildningarna som ni har valt har väldigt mycket verktyg som man behöver använda. Dels har vi mycket olika verktyg för kommunikation i kurser och sådär. Men vi har också väldigt mycket olika verktyg på utvecklingssidan sen som ni kommer att komma i kontakt med. Det är inte som så att vi förväntar oss att ni ska kunna liksom Git till exempel eller GitHub. Det förväntar vi oss inte utan det introducerar vi med. Alltså allting börjar från början så ni kan vara helt lugna. Jag vet att det finns jättemånga här som inte har programmerat en rad kod tidigare. Ni kan vara helt lugna. Vi börjar från början grundligt och sådär. Och ni som hållit på jättemycket, visst, ni kommer att tycka att det går lite långsamt i början, men det är ju så det är. Då får ni liksom ta tillfället i akt och försöka läsa lite själva och komma lite längre. Det är ju en jätteobalans i början, men sakta men säkert så kommer det att bli en balans. Och när ni kommer upp i tvåan så kommer ni att ligga på ungefär samma nivå, så att allihopa. Men det finns mycket verktyg. Jag ska gå igenom ett antal av de här verktygen nu då, som vi behöver ha koll på. Det här kanske inte helt stämmer. Vi får se. För VP stämmer det här. Vi har ju tagit fram den här presentationen för VP. För UDM har vi lite specialfall eftersom ni läser några kurser som är Växjöbaserade. Och där kanske vi inte kan hålla de här garantierna till 100%. Men vi hoppas det. Vi hoppas att kunna jobba in liksom det här även för Växjö. Det vi kan garantera på alla kurser oavsett program det är att alla kurser har en webbplats. Som ni kan gå till där ni hittar informationen om just den kursen. Med inspelade föreläsningar och allt som kommer där till. Alla kurser har inspelade föreläsningar och det gäller även för UDM. Då, så att alla, jag menar vi har distansprogram på UDM också. Där kommer vi att ha inspelade föreläsningar. Det vi kanske inte kan garantera det är att alla föreläsningar streamas på UDM. Vi har väl förhoppningen om det. Men det kanske inte är så. Men där får ju ni på distans också vara lite proaktiva och trycka på eventuella lärare som kanske inte vill det där att ja, men det vore bra. Får börja få dem att mjukna lite kring det. Men på VP så är allting streamat.
Sker det en läraktivitet på campus så kan man som distansstudent vara 100 säker på att man också får vara med på den. Givetvis måste vi friskriva oss från elavbrott och avgrävda kablar och sådär. Det har ju hänt, men ja, det kanske är max en gång om året sådana saker kan ställa till det. Men det hoppas vi att vi slipper. Vi använder Adobe Connect, alltså den programvaran som distansstudenterna är inne i nu för streamade föreläsningar. Men som sagt, vi håller på att experimentera fram att kanske använda den här Live Coding TV, YouTube eller någon annan live plattform för att sända saker också. Vi kommer så småningom att börja sända dubbelt. Och då kan ni på distans ge lite feedback där. Vad tycker ni om de här två olika plattformarna? Vilken tycker ni om och vilken tycker ni inte om? Har vi några konservativa lärare som inte gillar teknik som kan vara bra att känna till? Nej, jag känner ju väldigt väl till lärarna som sitter i den här byggnaden i Kalmar och det har vi inte här. Jag tror inte att vi har det i Växjö heller, men jag känner inte dem lika väl. Det är bara en ovana. Det är inte en rädsla, det är snarare en ovana alltså i så fall att man kanske inte är van. Vi har undervisat, ska jag säga. Jag har stått och undervisat på distans i 12 eller 13 år nu och då får man in en viss vana att man måste kolla chatten och att man måste hur man sätter igång webbkameror och allt sånt där. Har man inte gjort det där för så kan det vara en liten skrämmande värld. Har man då en kurs för första gången så får vi ha lite överseende. Men vi får försöka hjälpas åt allihopa. Men jag tror inte vi har några som inte gillar teknik. Då har man nog sökt sig lite fel. Tror jag. Ja, just det var det här. Så ni kan hålla koll på den där adressen så småningom kommer det att börja ploppa upp där. Vi har inte fått igång det riktigt nu. Vi har suttit som sa och kliat vårt hår här för att få igång livestreamen. Men så småningom är målet att vi ska börja testa och streama på livecodingtv/webbprogrammerare. Jag ber om ursäkt ur det, men vi valde den adressen just nu. Men vi ska nog hitta. Alltså, det första spåret vi testar det på är det här programmeringsspåret som är lite riktat mot webbprogrammering. Men ni som läser ur det, ni kommer ju också bli... Ni blir ju liksom en mix av webbprogrammerare och ja, ni blir programmerare med en inriktning mot webb också, så att säga. Testa gärna den där så småningom, eller hela tjänsten är ganska kul. Vad det här handlar om egentligen, det är att folk, många vet vad Twitch är för att streama spel och sådär. Det här är Twitch fast för kodning, alltså folk sitter och kodar och skriver program och labbar och sådär. Så sitter folk och tittar på och kommenterar. Det är inte konstigare än det. Lät säkert jättekonstigt i sig. Verktyg kring en kurs. Schemat. Alla kurser hittar ni schemat i TimeEdit. Så att det här personliga schemat det kommer liksom hela tiden att stämma. Ni behöver bara den länken som jag visade där. Så får ni upp ett schema. Väljer ni andra kurser som är utanför programmet. Då får ni ju räkna med att de här länkarna jag har. Det är om man är programstudent. Då får man snarare gå in på LNUSS-student och hitta sitt personliga schema. Och det kan ni göra och prenumerera på det schemat. För det ligger också i TimeEdit. Så att ni kan göra på det sättet med. Och jag har visat det här redan så jag ska inte visa det igen. Alla kurser kan ni nå kursansvarig sådär via mail. Och vi har ett ganska enkelt mailsystem. Förnamn.efternamnet eller nu.se så når ni den personen ni vill. De flesta kurser på distans använder Skype. Jag använder Skype jättemycket. Jakob och John använder Skype jättemycket. Det är där vi kör examinationen på distans. Att istället för att sitta i ett rum vid ett bord och pratas vid på campus så på distans så kör vi det här via Skype. Så att Skype har vi igång oftast och där finns vi också tillgängliga så det kan vara bra att veta. Slack är inte riktigt nytt för i år men nästan. Hur många känner till Slack från tidigare? Inte jättemånga ändå. Slack är ett smidigt kommunikationsverktyg kan man säga, en kommunikationsplattform där man lätt kan skapa lite grupper för att diskutera saker. Det finns appar för alla möjliga mobiloperativ, finns appar för att installera på datorn, finns också en webbtjänst som man kan köra i webbläsaren om man vill. Vi har tidigare i CoursePress, alltså vår kursplattform, haft ett forum så där man kan skriva frågor och så och diskutera saker, men det började överges ganska kraftigt så att vi frågade studenterna, vad är ni istället? För någon, ni måste väl diskutera någonting eller sitter ni bara tysta? Liksom, diskuterar ni någonstans på nätet? Ja, vi är Slack, sa de. Okej. Så började vi undersöka det där och där var det jättemycket diskussioner. Men vi var ju inte där lärarna liksom, utan det var studenter som diskuterade och så hade man frågor och så kunde man aldrig få svar för att det var inga lärare där. Så då gjorde vi som så att parallellt så satte vi upp en egen Slack-kanal.
Och den hittar ni på coursepress.slack.com. Det kommer också visa var ni hittar länk. Ni hittar alla sådana här länkar i menyerna på de här kurs- och programhemsidorna. Ni loggar in där och skapar ett konto där med ett studentkonto kopplat till det, så får ni tillgång till den här kanalen. Och där har vi alla, det är ID och VP och UDM, det är alla IT-studenterna i Kalmar kan man säga. Och även distans givetvis, som bara kan diskutera saker. Igår kväll satt vi och diskuterade att åka på konferenser och lite sådär. Så att, jag vet att många har gått in där, men ni andra går in redan nu. Där kan ni skicka direktmeddelanden till oss. Får ni snabba svar. Ni kan skicka direktmeddelanden till varandra. Ni kan diskutera olika kursgrupper och olika ämnesgrupper. Ja, det finns hur mycket som helst. Vi rekommenderar det starkt. Så vi ser Slack som det kommunikationssätt vi använder i kurserna nu. I högsta möjliga mån. Har ni privata saker så får ni jättegärna skicka dem på mail till oss. Vi kan, det här är en sorts diskussionsyta, men så fort det kommer till myndighetsutövning, alltså vi kommer inte att skicka ett betyg via Slack så här, ej då har fått det här betyget, utan i så fall gör vi sådana saker via mail. De här mer myndighetsutövningen tar vi via mail, men det mesta ni kommer att fråga kring, det är sånt vi kan köra i Slack. Liksom, jag har missat vad föreläsningen är imorgon, kan man slänga ur sig och så får man reda på det av någon kurskompis eller... Ja, jag förstår inte den här raden kod. Vad gör den? Kan någon hjälpa mig att förklara? Och så får man en förklaring på det. Gå och skriva kod där i och det går att göra jättemycket. Så att nyttja Slack. Jag tror ni kommer gilla det ganska mycket. Hur registrerar ni er? Jo, coursepress.slack.com går ni in på. Här kan ni inte logga in nu utan ni klickar på Create an account där nere. Då väljer ni i dropdownen student. Eller nu SC och sen skriver ni ett användarnamn före. Och sen klickar ni på Create Account och så får ni gå igenom bara och välja lösenord och lite sådär som vanligt. Sen är ni med i den här gruppen och kan logga in på tjänsten den vägen. Jag rekommenderar er att ha ni egna datorer och sådär. Installera klienten. Det får ni valet att göra. Alltså en installerad klient. Men ni kan också använda webbtjänsten om ni vill. Det gäller att komma ihåg och gå in på den hela tiden. Använd Slack. Det gör vi. Ja, när ni kommer in då ser det ut någonting sånt här. Nu har jag gråat bort diskussionerna här, men här finns det lite såna här kanaler. Här, kanaler som man kan välja och prenumerera på. Och då väljer man dem. Går man en kurs så kan man ju väl jämtligtvis välja den kurskanalen. Är man intresserad av POP och vill diskutera POP så kan man ju gå med i Topic POP och diskutera POP. General kommer alla med. Här är det lite allmänt skitsnack bara. Varsågoda. Speak, om man är intresserad av deras verksamhet, där kommer det massa foton och grejer från festhelgerna, så gå med där om ni vill. UD och UDM har också, nu prenumererar inte jag på den, men UDM har också en sån här hashtag så att ni kan gå och prata med vad som gäller er i klassen. VP har en hashtag där ni kan diskutera VP-saker. Ja, jag tror ni fattar det här rätt snabbt när ni går in där. Många använder Twitter som jag sagt, vissa använder kanske Facebook, men framförallt så får ni gärna gå in och gilla webbprogrammerare på Facebook, så smyger reklam. Har UDM någon? Hopp, det visste jag inte. Då får ni gilla UDM också. Adobe Connect, lite regler. Nu verkar det vara att ni är rätt disciplinerade där och Jakob sitter och modererar. Bara så att ni vet, och det gäller både campus och distans, när ni går in i ett Connect-rum och ska vara med på en föreläsning, då vill vi att ni presenterar er på något identifierbart sätt. Alltså gärna förnamn, efternamn och klass. Alternativt att ni loggar in. Loggar ni in så kommer de uppgifterna automatiskt med. Men vi vill helst inte att ni är för anonyma där i, utan vi vill att ni presenterar er med förnamn och efternamn och klass. Typ Johan Leitet, UDM15 på det där sättet bara. Dels så är det mycket lättare för oss lärare, för då kan jag, ja just det, vi pratade om det där i chatten, så kan vi koppla person till liksom text sådär. Men vi har haft lite problem med vissa trakasserier och sådär för några år sedan i de här chattarna, och det vill vi absolut undvika, utan givetvis ska ni ha ett vårdat språk och respektera varandra på alla sätt, annars kastar vi ut det helt enkelt därifrån. Och det, jag menar, det där är också, skriver ni elakheter om någon där så är det typiska grejer som kommer att anmälas till disciplinnämnden också. Kan troligtvis generera avstängningar från studier med studiemedelbortfall och sådär. Så givetvis respektera varandra i den här chatten och ha en liksom god samtalston. Det har inte varit några problem på några år nu, så att jag tror att det där är förbi. Programwebbarna pratade jag om. Se dem som era
Livhanka, där kan ni gå in om ni undrar något. Där hittar ni dagens alla informationen, ni hittar länkar till kurser. Det är egentligen det de ni behöver på något sätt, de där två webbplatserna. Eller ja, en av dem behöver ni bara, beroende på vem ni är. Ja, CoursePress, det är någonting vi har skrivit ihop själva. Jag återkommer till det, tror jag. Skit i det också. Här ser ni lite bland annat vad ni kan göra. Det finns ju någonting som, där ni kan logga in som heter LPV, Ladok på webb. Och Ladok på webb är där resultaten samlas så småningom. Det som rapporteras till CSN och sådär. Den länken når ni därifrån. Ni når den också genom att logga in på LNUS-student. Men ni når framförallt schema och kurswebbplatser och sådär. Okej. Nu ska vi börja runda av lite. Det här passet. Bara så att ni har någonting. För nu är det så mycket information. Vad ska jag göra den här veckan? Jo. Ni ska se till att självregistrera er på kurser och program. Logga in på LNUS student. Och registrera er på programmets hösttermin. På kurserna webbteknik 1 och grundläggande programmering. När ni har gjort det så kan ni sova lugnt. För då får CSN reda på det. Att ni är studenter numera. Titta på upptagningen av den här introduktionsföreläsningen. Jag bevisligen, ni som är med live, har gjort det. Och även de som har lyssnat igenom detta har ju kommit hit och sett den. Så att det har ni gjort. Titta på kursintroduktionerna. Om en kvart så kör vi kursintroduktion i första programmeringskursen. Imorgon tror jag det är så kör Rune kursintroduktion. Nej, ja, jo, det är imorgon. Eller, ni får titta i schemat, eller så är det onsdag. Så kör Rune kursintroduktion i webbteknik 1. De ska ni ha tittat igenom denna veckan. Logga in på CoursePress eller LNU.se och redigera lite information där. Jag kommer till det strax. Och jag kan visa det ändå, tror jag. Här, nu är jag inne på utveckling av digitala utveckling och drift av mjukvarusystem. Som sagt, det här använder något som heter CoursePress. Som vi byggt själva. Här loggar ni in med ett användarnamn och lösenord. I vissa fall så krävs det att ni är inloggade när ni ska göra vissa saker. Det mesta av materialet är öppet. Men om ni ska anmäla er till en examination till exempel och välja en tid, då måste ni logga in. Då gör ni det här. Ni kan också gå tillbaka till startsidan, alltså CoursePress eller LNU.se. Logga in här. Söka rent allmänt på kurser och utbildningsprogram. Ni hittar länkar till utveckling av digitala tjänster, utveckling och drift av mjukvarusystem och webbprogrammeringsprogrammet här ute. Vad ni bör göra är att ni loggar in. Whoops. Så, och så klickar ni på ert namn här uppe. Då kommer ni till er profilinformation, eller ni kommer till er personliga sida på CoursePress, och där finns det en profillänk här. Den här kan ni redigera och fylla i lite information om er själva. Och det är inte så dumt om ni gör det, lite Skype-uppgifter och sådär, för då kan vi lätt komma åt det när vi ska ha Skype-sessioner och så. Byt gärna den här bilden också, så att ni har en bild. Ni behöver inte ha en bild på er själva om ni inte vill, men om bild att identifiera er med, så att så blir det lättare för oss än om ni har den anonyma gubben som bara är där annars. Så lägg någon bild som ni vill vara representerade av. Och ni får jättegärna vara en bild på er. Vi bara förenklar jättemycket för oss också. Men det behöver inte vara det. Ni får välja själv. Den där bilden hanterar ni helst via något som heter Gravatar. Gravatar är en tjänst för just profilbilder. Ni har säkert stött på den i andra sammanhang. Så alltså det är en tjänst som ni loggar in på med er e-postadress. Och sen knyter ni e-postadressen till en avatar. Och när ni registrerar på en tjänst med den e-postadressen så dyker den avataren upp. Då loggar ni in. Om ni redan har ett Gravatar-konto så loggar ni in på det kontot. Och så lägger ni till er student-e-postadress och associerar en bild till den. Har ni inte det så loggar ni in på Gravatar. Skapa ett konto med student-e-postadress och så lägger ni till den profilbild ni vill ha. Det här kommer också gå igen i lite andra system som vi har sen. Så att använder ni det här Gravatar så kommer ni att få lite. Slipper ni göra dubbelt jobb sen. Men det går också att ladda upp en bild om man så vill här direkt. Men gör gärna det.
Ja, det är Joakim undrar att i Slack-gruppen här så står det att kursen ersätts med klientbaserad webbprogrammering. Det stämmer alltså inte. Ja. Det här är ju lite ett olyckligt läge just nu, för att vi hade förra året en kurs som hette Webbteknik 1. Den ersätts av en kurs som ni läser i Läsbro 2 som heter klientbaserad webbprogrammering. Den Webbteknik 1 som ni ska läsa är en ny kurs som inte har någonting att göra med den gamla Webbteknik 1. Det ser ni bland annat på att de har olika kurskoder. Den nya kursen har 1ME321 och den gamla hade 1DV403. ME i mitten på kurskoden indikerar att det är en medieteknikkurs. Och DV indikerar att det är en datavetenskaplig kurs. Så att den gamla Webbteknik 1 som fanns förra året ska inte ni bry er om. Det är en gammal kurs. Ni får en mycket bättre kurs i år. Den nya kursen Webbteknik 1, den kan ni bry er om, för det är er kurs. Så därav att ni får titta på kurskoden när ni går in i Slack. Så att ni vet det. Så det finns en Webbteknik 1 i Slack, men det har en annan kurskod. Det var det jag skulle säga. Okej. Okay. Åh, vad mycket information, eller hur? Nu är ni alldeles fyrkantiga i ögonen och bara tänker, hur ska det här gå? Och jag som aldrig har programmerat innan heller, så ska det bli så himla mycket. Ja, det är jättemycket nu i början. Ge det den här veckan av liksom totalt mörker när det bara allt är snurrigt, så lovar jag att till nästa vecka så kommer saker och ting ha sorterat upp sig. Det viktiga nu är att se till att ni har skaffat datorkonto, registrerat er på kurser och program, skaffat ett baserkort kanske, eller börja tänka på det i alla fall. Och att vi dyker upp här om 15 minuter igen. Kommer schemat ändras kanske mycket nu i början, eller? Kommer schemat att ändras mycket i början, eller hur ser det ut med det? Förhoppningsvis inte alls. Vi brukar ha som policy att lägga schemat 3-4 veckor. 4 veckor innan kursstart, något sånt där. Och det handlar ju om er som kanske har barn på dagis och sådär, ska kunna liksom styra de tiderna lite schysst så att det passar med studierna. Efter det så är det väldigt sällan schemat ändras. Men det kan vara, alltså givetvis kan föreläsningar bli inställda. Någon blir sjuk eller ja, det tillkommer någonting. Britt-Maris, hon pratade ju idag från studenthälsan om att hon ska ha ett litet pass mer extra då. Det har jag inte hunnit planera in ännu, så det tillkommer om 4 veckor, något sånt där. Men nej, det brukar inte vara mycket förändringar. Men räkna med att det finns förändringar. Så skriv inte ut schemat, utan titta det liksom inför varje vecka så att ni är säkra på att ni är up to date. Om man prenumererar på schemat via den här länken som man visar det, så kommer det uppdatera till din telefon. Ja, prenumererar ni på schemat så kommer ni att få alla förändringar också. Då syns de i rött också väldigt tydligt. Ja, inte i prenumerationen kanske, men om ni tittar på schemat på webben så ser man vilka förändringar som eventuellt är. Men det är väldigt sällan schemat ändras. Vi försöker vara ute i god tid hela tiden. Och det är framförallt om man ska planera resor till jul och så här. Det är en väldigt vanlig fråga. Hur kan jag åka hem vid jul? Ja. 4 veckor innan, alltså vecka 40, om 4-5 veckor ungefär, så vet ni hur julen är planerad. Så att, då kan ni kolla det. Är ni taggade att köra igång nu då? Hoppas det, säg ja. Ja, vi ska börja med att introducera den första kursen här nu om 15 minuter. Så får vi se vad ni säger efter det och vad ni tror om det. Jag vet att många är skräckslagna nu, för att man, som sagt, man har kanske aldrig programmerat innan. Och så, det är så mycket nytt och alla verkar ju kunna allting redan. Shit, de där har ju programmerat i 10 år allihopa. Ja, det finns säkert de som har programmerat i 10 år. Men jag lovar, hälften av er har inte programmerat någonting. Och hälften av den ena hälften som har programmerat har inte programmerat speciellt mycket. Så att vi har en skala här så att ni kan vara helt lugna. Vi kommer att gå igenom allting från grunden i båda kurserna. Så att vi förutsätter inte att ni har gjort någonting tidigare. Utan vi börjar från början. Men vi börjar från början om 15 minuter. Okej? Okay? Bra!